Du ska prata mer väder. Ja, vi ska vända blickarna ut mot Europa. Ulrika står redo här borta, för det är ju extremväder, Ulrika, på flera håll. Det är bränder som rasar. Hur ser det ut nu? Ja, det är ju framförallt en ovanligt varm luftmassa som har under den senaste veckan egentligen vandrat norrut över västra Europa. Och igår blev det en historisk dag. Man satte över 40 grader för första gången i England. Modellerna spådde det här, att man skulle komma över 40 grader, de aldrig gjort förut. Och sen verkligheten, den levererade över 40 grader. Och det var till och med 34 stationer som kom över det gamla rekordet som var på 38,7 grader från 25 juli 2019. Det är rätt rejäl ökning. Ja, och det är liksom 1,6 grad. Så att det är inte så att ja, vi kom precis över, utan det här verkligen, det dammade bort det fullständigt, det gamla rekordet. Mm. Lite oroväckande också på något sätt att att det lyckades bli över 40 grader. Liksom, ön, hela Storbritannien omges ju av vatten som också ska liksom normalisera temperaturen och kyla lite grann. Mm. Men det som är i farhågan också, vi kanske ska börja med att titta på lite bränder så kan vi kika mer på värmen sen. Ja, absolut. Det brinner ju på flera håll runt om i Europa som vi var inne på. Bland annat har vi bilder från Portugal. Mm. Yeah. Precis, och den här värmen och värmeböljan har ju pågått under en längre tid. Och här i Portugal så spås också den här värmen komma tillbaka. Det har blivit en avkylning nu. Ett lågtryck ligger utanför som har kommit in ändå. Men det är fortfarande extremt torrt. Och det här blir också torrare tack vare att vintern inte var särskilt nederbördsrik heller. Så att det är liksom det ena föder det andra och leder till det tredje. Så här får man verkligen kämpa vidare med bränderna. För det ser ut som att värmen håller i sig här. Och bränderna sprids ju också i kölvattnet av värmen, för värmen torkar ur, avdunstningen ökar, marken blir helt enkelt mer benägen att brinna. Och det kan vara mänskliga faktorn, det kan vara glasbitar som med hjälp av solen liksom bränner igång en brand och så vidare, blixtnedslag. Vi har sett skrämmande bilder på fler platser i Europa också. Förutom Portugal, ja. Ja, så har vi Spanien till exempel, där vi såg det här tåget. Ja. Ja. Det här är bilder från Spanien. Det är svårt att se skillnaden, så att säga, vart det är ifrån. Det rasar bränder överallt. Men det här tror jag att det ska vara en man som springer ifrån. Ja, precis. Otroliga bilder. Väldigt dramatiskt. Han klarade sig, va? Det är sådana enorma krafter och som värmer. Har vi det här tåget som jag pratar om, när det sitter människor i och det brinner runt omkring. Det är också panikartat. Här hade jag fått panik, garanterat. Ja, men i alla fall hemma här över norra Europa så blir det också varmare väder framöver. Man spår idag kanske nytt värmerekord i Danmark och även i Sverige. 38 grader är möjligt imorgon. Igår var det de här temperaturerna i Europa och värmen fortsätter idag och kulminerar imorgon. Och det är lite svalare väder på ingång här över Västeuropa däremot, men ner över Iberiska halvön. Här fortsätter hetta, men här brukar alltid vara 35-40 grader under somrarna. Mm. Vi håller fortsatt koll på värmen som är över hela Europa. Stort tack, Ulrika.